Vi på Raoul Wallenberg Academy vill önska dig en riktigt härlig sommar. Nästa vecka åker jag tillsammans med 5 ungdomar från vår ungdomsförening Raoul Wallenberg Difference Makers till Almedalen för att fortsätta prata om demokrati, delaktighet och inkludering. Vi på Raoul Wallenberg Academy har haft tema demokrati och medbestämmande under hela året och nu närmar vi oss val. Så det är allt viktigare att prata om frågor som rör vår allas rätt att vara en del av en levande demokrati. Och det här kommer vi fortsätta prata om framöver, men också under nästa veckas Almedalssamtal. Då arrangerar vi samtal tillsammans med scouterna och Teskedsorden bland annat. Men innan valet den 9 september så firar vi också Raoul Wallenbergs dag den 27 augusti. Sveriges nationella dag för medmänsklighet och civilkurage. Då delar vi ut priser och hyllar förebilder som idag visar civilkurage, mod och medmänsklighet på olika sätt. I samband med det här så ställer vi också ut våra 30 kuber för mänskliga rättigheter. Den 30 augusti klockan 11 inviger vi hela utställningen. 3000 elever från hela Sverige och lärare som arbetat i programmet kommer finnas där och visa upp sina kreativa tolkningar för vad betyder egentligen våra mänskliga rättigheter och mänskliga skyldigheter. Jag hoppas verkligen vi ses där. Utställningen kommer stå öppen för allmänheten 30 augusti till 1 september. Jag önskar dig en riktigt härlig sommar, så hoppas jag att vi ses nästa vecka i Almedalen eller i augusti när vi firar Raoul Wallenbergs dag. Hej då!